i min jackficka som har legat i en kloakbrunn. Nej. Och det kan vara så trevligt. Nej, inte riktigt. Men du? När vill du komma till TP imorgon? Va? När vill du komma till TP imorgon? Alltså teaterparken menar jag, för jag tänkte vara där. Ja, jag slutar i 2003. Okej. Okay. Jag slutar klockan 3 tror jag. Ja. Jag slutar klockan 2003, så jag är i stan 2004. Men det är bra, men kan vi, älskling, kan vi inte träffas då? Ja, det kan vi göra. Ja, det är bra. Men vi hörs. Jag kollar igen om jag kommer in på Facebook. Ja. Men vi... Kommer jag in på Facebook och hörs imorgon? Ja, det gör vi. Ja, puss hej. Puss, älskar dig. Puss detsamma, hej. Det där var min... Det där var Robert Möller jag pratade med.